Eber Lopez dömde Copa America-finalen och har efter den felaktigt pickats ut i en sexskandal. Sebastian Mattsson, berätta mer. Mm, det stämmer. Eber Lopez hade en väldigt aktiv final när han dömde Copa America-finalen mellan Chile och Argentina. Han delade ut sammanlagt 2 röda kort och 8 gula. Och det som hände efteråt för Ebers del blev än mer dramatiskt. Nämligen så att det började cirkulera en bild på sociala medier där en man som påminner utseendemässigt om Lopez, Eber Lopez, tillbringade en kväll med 2 vad som sägs vara prostituerade kvinnor. Det slutade med en hel radda av dementier där det först påstods i brasiliansk media att det där var inte alls Eber Lopez jämte de här 2 nakna kvinnorna, utan det där var en känd sydamerikansk knarkbaron vid namn Jorge Tumani. Och sen kom ännu en dementi från personen som i själva verket var porträtterad på bilden, en paraguansk namn vid namn Alvaro Santos. Men hur har han bevisat att det inte var han, liksom domaren? Domaren har inte kommenterat det här överhuvudtaget, utan det är att den här mannen då har, ska man säga, tagit på sig att det är han på bilden. Så man vet inte, om man ska spekulera så tror jag i alla fall jag att det har att göra med någon slags smutskastningskampanj, kanske då från argentinska besvikna fans som då ville hävda att mannen som visade ut Marco Rojo i Copa America-finalen går till prostituerade. Men så är ju inte fallet, i alla fall inte baserat på beviset som har lämnats fram den här gången. För det där var inte, vill jag betona, det var inte Eber Lopez på den där bilden.